som är helt liten, men det är dåligt sätt. Det ramlar något i framtiden. Och de verkligen gör det, kan du få säga att det är högerbänken, det är relativt lång tid. Nu har vi triangeln här, och då kanske det ramlar bollen här. Flytta upp till lite. Thank you.
Thank you.
neutral. Den var mycket, mycket svårare att säga. Det är svårare att säga. Och du har nästan samma position här. Kommer den i backen, så vänder du över. En del spelare gör det på handen. Backen är inte bra. Då täcker man backen. Och det är stor chans att man får nästan på handen. Just det blir det. Vi gör det bara där. Där kommer bara handen.